I den här uppgiften vet jag att dx är lika med a x upphöjt till 2 adderat med X. Och A här är en konstant. Då ska jag hitta funktionen y. Så jag ska hitta alltså den primitiva funktionen till högersidan. Så y är lika med. Det här aet blir kvar. Och så sen så ökar exponenten ett steg. Så det blir x upphöjt till 3 delat med 3. Och så sen nästa term. Den blir då x upphöjt till 2. Genom 2 här. Och sen kan jag ju om jag vill sätta en konstant här. Ett positivt eller negativt tal. Men vi kan låta det vara sådär. Det är ju enklast.